Just nu är det vinter här på Sågagården. Det har ju inte gått att missa. Men när vi flyttade in våren 2022, då det första jag gjorde då, det var att filma hela gården med drönaren. Och det är de bilderna ni ser precis här. Då kan man se det här grönområdet som ligger till vänster om staketet som är... Ja, det ser ju jättefint ut, men egentligen är det mer än meterhöga nässlor som växer på ett sankt område som vi överhuvudtaget inte har berört sedan vi flyttade in. I höstas så tänkte vi att vi ändå skulle titta när det här gräset hade torkat och det var ganska lätt att komma dit i alla fall. Blött men lätt att komma dit. Då bestämde vi oss för att vi tar på oss gummistövlarna, vi går ut i det här området, så tittar vi hur rinner vattnet, var rinner vattnet, kan vi få bort vattnet? Därför att på gräsmattan var det under sommaren 2023 vattenpölar på vissa ställen därför att vattnet inte riktigt kom undan. Så det vi gjorde, det var att vi sakta men säkert tittade, varifrån kommer vattnet? Vi började där det rinner ut från gården och så började äventyret att försöka fatta hur hittar vi vägen upp, de gamla dikerna som finns, kan vi rensa dem och få flödet på vattnet? Och det som vi kommer att visa nu, det är bilder från det här arbetet. Ett riktigt skitgöra kan man säga, men kul hade vi också. Vi längtar väldigt mycket efter att snön ska smälta, så vi ska kunna få göra ett återbesök till de här små kanalerna som ni kommer att få se oss gräva fram här i de klipp vi gjorde, de skitiga klippen från hösten 2023. Vi måste ställa över gris. Ja, men det bruna. Här är. Och så. Det gick en propp. Ju mer vi rensade desto bättre flöde fick vi på vattnet och då blev det också klarare och lite renare i alla fall. Men det stod ju fortfarande still på många ställen och det var många ytterligare hack och hugg som behövdes för att lätta lite på trycket och få det där flödet som vi ville ha. För varje grop vi var grävde i, varenda dike vi fick lite flöde på, så lossnade det och blev bättre drag. Men då blev det ju också så att vi fick gå ner och rensa allt eftersom det ju fyllde på. Men flödet som ni ser blev allt bättre, vilket ju vi tyckte var jättekul. Tiden går fort när man har roligt, så vi glömde bort att vi också behövde äta. Så vi tog en tur, åt lite mat och när vi kom tillbaka, då blev vi avbrutna av några gäster som hade kikat förbi. Inte ens när vi rullade ner försiktigt med bilen på gården så var de här älgarna särskilt brydda av sig. De strosade lugnt vidare in mellan vår gård och grannens gård.
Och det här långa, frodiga gröna gräset, det lockade uppenbarligen. De ville inte flytta på sig. Vi kunde titta ut genom vårt fönster på övervåningen och se hur den här älgkon med sin årskalv njöt på vår gröna restaurang. Vi bestämde att de här fick äta i fred, vi lät dikena vara, tog en paus och så tänkte vi att men vi fortsätter imorgon igen. Men riktigt så blev det inte, därför att det kom ett snöväder emellan och när vi till slut kunde gå ut igen några dagar senare, då såg det lite annorlunda ut. Då var marken täckt med snö och vi fick leta ännu mer än tidigare efter de vattendiken som vi ville rensa. Egentligen gräva en bredare och få Vi bort behöver massa komma rötter. bort den där roten där ju. Får vi flöda här så blir det en jäkla skillnad. Men titta vad det rinner nu. Ja. Ja, till slut då kände vi oss riktigt nöjda. Då hade vi arbetat oss ända upp till det där staketet vid gården och det är där vi vill att vattnet ska börja komma ut ur gräsmattan och så rinna den här vägen då ner bort och ut till slut i ett större dike. Vårt arbete för hösten var slut och vi får se framåt våren igen hur det här förlöper och om det blir mindre vatten även på vår gräsmatta. Inget avsnitt på vintern utan snö och den här vintern har det varit mycket snö. Det har kommit snö ofta och då åker våra snöskyfflar fram. Det är ett teamwork för att röja den här gården från snö. Vi gör det så gärna eftersom snön väger just den här vintern i alla fall inte speciellt mycket. Däremot blir vallarna allt högre så det är väl där det är tungt. Snöskottningen går lite lättare när man får besök av den här kompisen som bor rakt över gatan. Han kikar ofta in till oss när vi jobbar. Ni har sett honom flera gånger i de här klippen. Här nu då under snön så vilar de diken som vi har rensat och som sagt får vi se till våren om det har gett något resultat. Resultat det ger våra filmer därför att ni tittar allt fler, vi får fler prenumeranter, det är jättekul. Gilla den här videon, prenumerera som sagt så ses vi igen nästa vecka.